Vasalopps-TV presenteras av Volvo, Stadium, Prim, Idre Fjäll. Imorgon väntar tredje upplagan av Ultravasan med ett maxat internationellt startfält där stora prestationer nu ska utföras över 90 eller 45 kilometer. Och så ska Vasastafetten där 5130 personer fördelat på 513 anmälda lag tillsammans ska klara hela den klassiska sträckan mellan Sälen och Mora. Det är dags nu. Den stora löparfesten har återigen hittat till fäders spår. Starkare än någonsin. Ja, intresset för Ultravasan växer. Idag har delar av eliten samlats för en lättare joggingtur Elris Mora, 9 kilometer. Och så har en presskonferens anordnats i Vasaloppets hus. Det handlar totalt om över 1700 anmälda där fler internationella löpare har spetsat konkurrensen. Ja, på här sidan så ser jag ju Jonas Bud fortfarande som en riktigt het kandidat till segern. Men som sagt, det beror helt och hållet på sin dagsform och hur han kommer känna i sin vad. I övrigt så ska jag säga att Steve är absolut hetaste kandidaten att utmana Jonas som han gjorde första året. Han har lärt sig banan i år och han har tränat inför det här loppet egentligen ända sedan i maj utan att ha gjort något annat lopp. Så han är fullt fokuserad på morgondagen. Sen har vi också Jeffrey Burns från USA som jag ser som en het kandidat. Han har världsårsbästa på 100 km landsväg på 6.30 och det är en otroligt respektingivande tid. Och som vi också har hört från Jeffrey när han har kommit hit så har han berättat om hans trailbakgrund. Så han har inte helt novis i... På de tekniska partierna, men självklart så är ju hans styrka sista 6 milen från tändning när det blir mer lättlöpt. Vad tror du att det kommer bli för typ av lopp? Jag tror vi kommer få se ett helt annat lopp i år. För det första så är det ju mycket, mycket fler duktiga löpare. Jag skulle säga ändå på 15 riktigt starka herrar i täten. Så att jag tror vi kommer se ett helt annat lopp. Vi kommer inte se sololöpning från Eversberg och en sån bländande prestation som Jonas gjorde förra året. Utan jag tror att vi kan absolut se en grupp röra sig ner mot Oxberg och kanske ändå Högberg och Eldris i 3-5 löpare och det är någonting som jag faktiskt hoppas på loppet i år. Damsidan då? Damsidan jättespännande. Jag skulle säga egentligen 3, till och med 4 stycken riktigt intressanta och jag börjar ju med Jasmine Nunich från förra årets segrare. Jasmine vann Swiss Alpine Marathon för en månad sedan och ser jättefin ut i formen. Kan banan, vet också vad hon ska förbättra. Hon hade en tung sista 2 mil förra året och vet vad hon ska förbättra. Jag ser också Isabella Andersson som en stark utmanare med en helt annan typ av kompetens i löpningen från maratonhastigheten. Det ska bli kul att se. Isabella ser väldigt respektfull inför distansen och säger att hon ska gå ut och bara ha kul imorgon och sen som sagt bara ta de som det kommer och det tror jag är en bra taktik för Isabella. Sen så ser jag ju Sarah Bard från USA, dubbelvinnare JFK 50 miles VM4 förra året som också är en av de starka kandidaterna tillsammans med Cassie Skellon, också en duktig amerikanska, så det är väl de 4 jag ser på damsidan. Scenariot, hur kommer loppet se ut? Där är det mycket svårare. Jag tror att vi kommer att se mycket mer skiftningar i och med att de har olika typer av kompetens i löpningen. Jag är inte alls överraskad om Jasmine tar ett tidigt grepp i den tekniska delen från början. Och sen får vi se om inte Isabella och Sarah Bard kommer börja röra sig uppåt efter tändning upp mot Evertsberg. Det är något form av scenario. Och sen vad som händer därefter är väldigt svårt att säga. Jag är väldigt, väldigt intresserad av vad Isabella kan genomföra imorgon. Jag tror att hon har någonting kanske stort på gång. Tre kilometer efter Mångsbodarna, på väg ner mot Tänning. Här är årets nyhet när det gäller Ultravasan 90 och Vasastafetten. Under 5 kilometer i direkt anslutning till Mångsbodarna kommer du att komma ut på en stig som innebär blockterräng, lite trixigt, du måste passa var du sätter fötterna.
Det här gör vi för att visa upp den fantastiska mångfald i kultur och natur vi har uppe här i bygden. Och vi hoppas att det här ger dig som löpare en extra kick när du kommer hit. Och så här kommer det att se ut imorgon klockan 9 när Ultravasan 45 startar i Oxberg. Ja, Ultravasan 45, ett lopp i medvind. Absolut, jätteroligt och spännande år, tredje året i rad nu då. Och det som är lite extra roligt är ju att det verkar vara fler som har antagit utmaningen. En överkomlig utmaning att springa 45 kilometer, en ultravasa verkligen. Det känns lite extra roligt. Vad ser du, förklaring till det att det är det här stora intresset? Jag tycker väl trenden som vi har pratat om tidigare år, du och jag, att hela hälsoprofilen har ökat och medvetenheten. Och nu har man antagit lite större, tuffare utmaningar och då har Ultravasan 45 varit perfekt i den, tror jag, i det steget. Och kanske lite, fostrade lite löpare för Ultravasan 90 framöver. Och vad är det som väntar löparna vid starten i Oxberg imorgon? Fina förhållanden, fina löpförhållanden. Det är lite mulet väder, men det kommer inte vara regn. Jag skulle vilja säga att det är perfekt löparväder och fina förhållanden i spåret. Hårda, torra spår har varit. Visst, det regnar lite idag. Det kommer inte att förstöra förhållanden. Det kommer att vara snabba spår. Vad vill du hälsa till publik och inte minst löpare nu då, som laddar in i det sista? Löparen och publiken, Moraborna, jag hoppas att de kommer ut och tar tillfälle i akt och ser på den här festen. Både 45-löparna och 90-löparna när de kommer längs spåret och hjälper till att heja på dem, inte minst. De behöver lite pushning de sista kilometrarna, för det är långa lopp. Så det behöver de och det uppskattar de, vet jag. De tycker det är jättekul när det är folk längs spåret. Det säger de särskilt när vi träffar dem. Och engelska eller andra utländska språk är gångbara. Det blir mer och mer internationellt där. Vi har, nu kan jag inte exakt antal nationer, men fantastiskt många nationer som är representerade här. Och vad jag förstod så var tredje största nation i 45-man är Korea, Sydkorea. Och det är ju fantastiskt, jättespännande. Men det är, visst, det är många norrmän, det är lite engelsmän och så vidare. Och tittar vi på topp 10-löparna bland herrarna så är det, säg Getingbo, det är många namnkunniga namn där som gör bra tider. Jättespännande. Och lika på damsidan. 6-8 bästa där. Jättehäftigt. Bra. Vasastafetten. Ja, det är sommarveckans äldsta lopp och hade premiär redan 1991. Ett lopp där 10 löpare utgör ett lag och delar på den 90 km långa sträckan. Ja, vilken löpardag vi har framför oss. Ja, verkligen. Det ska bli fantastiskt kul att ta emot dessa motionärer och elit och halvelit här nu som samlas under den här stafetten, framförallt den här glädjen att springa och göra någonting hela Vasaloppssträckan. Och när man gör det tillsammans så verkar det bli ännu roligare på något sätt. Så att det är ju en tjusning i det här och ett fantastiskt rolig dag att möta alla dessa människor med deras olika öden eller vad de nu ska ge sig in i för någonting. Så det är riktigt kul att se faktiskt. Och just att man tränar och sätter upp ett mål tillsammans? Ja, det är ju det som är tjusningen lite grann. Att man pushar varann och en del som kanske har lite svårt att komma ut annars får man lite draghjälp i och med det här. Och många har ju det här som sin årliga grej att man gör tillsammans med kompisgänget eller grannar eller inom företaget eller vad det nu kan vara. Och det är där någonstans vi ser att det finns en jätteglädje i det här att göra det. Och det är kul att vi kan göra det under Vasaloppets flagg det här då. Och vi håller på att nosa lite grann om vi ska även prova på att kanske göra en till stafett med 4 sträckor. Så vi har ju ett testlag här nu som vi ska prova på med 4 sträckor. Och då får vi se hur det tas emot. Då. Lite längre utmaning då, men ändå överkomligt kan vi tro. Då. Vad vill du säga till alla löparna då som förbereder sig det sista? Ja, självklart att man ska passa på att ha roligt tillsammans, för det är det som i grund och botten det här går ut på. Sen gäller det naturligtvis och prestationen att springa så gott man kan också. Det är ändå lite tävling i botten och ha kul där ute och tjoa och skimma och så möts vi i Mora helt enkelt. Avslutningsvis,
Vad passar bättre än några magiska bilder från fjolårets start av Ultravasan i Sälen? Imorgon bitti klockan 05.00 är det dags igen. Vasalopps TV presenteras av Volvo, Stadium, Prime, Idre Fjäll.